Vi har ett fenomen i psyken känt som pardanning. Och det handlar om att ett gammafoton, som ju är väldigt energirikt, det kan i vissa tillfällen, hvis det växelvirkar med andra partiklar, så kan det faktiskt bli omdannat till ett partikel-antipartikelpar. Alltså det kan bli omdannat till både det som vi tänker på som materie och antimaterie. Och hvis det för exempel omdannas till ett elektron som är tegnet in här, så blir det också dannet ett positron som är antipartikel till elektron. Och på samma måte, hvis vi har ett elektron som möter på ett positron, alltså hvis en partikel och en antipartikel, hvis materie eller antimaterie mötas, så blir de då omdannet till två eller flera gammafotoner. Och då kallar vi fenomenet för annihilering. Och så kan man lura på, okej, med pardanning så hade vi gammafotonen blev till elektron och positron. Och här var det elektron och positron blev till två gammafotoner. Men det är knutet till bevaring av bevegelsesmängden. Och det ska vi se närmare på matematiskt i timmen.